I den här videon tänker jag prata om kundutvärderingar och provköp. Och allra först helt kort om varför det lönar sig att utföra de här interventionerna. Både kundutvärderingar och provköp kan användas som verktyg för att följa upp och också utvärdera den här näringens ansvarsfullhet på den egna orten. Man kan alltså till exempel göra så här med tiden, uppföljning och se att hade känt någon förändring i hur ansvarsfullt då detaljhandeln eller restaurangbranschen agerar. Till exempel titta på om det har skett några förändringar i hur effektiv den här åldersgränsbevakningen är det där. Sen är också de här interventionerna verktyg för att skapa samarbete. Så man kan alltså då på basen av de här resultaten tillsammans med restaurangerna, tillsammans med detaljhandeln, utveckla verksamheten. Och sen är de också bra verktyg helt för att locka med det där då näringslivets representanter i samarbete. Det som är viktigt att komma ihåg är att de är inte redskap för övervakning. Det är alltså inte meningen att få fast de här butikerna eller kioskerna eller restaurangerna med att ha gjort någonting olagligt. För de här provköparna eller kundutvärderarna som man använder bör alltid vara myndiga. Så då har alltså ingen gjort sig skyldig till någonting olagligt. Så det är alltså viktigt att komma ihåg att det här är just redskap för utvärdering och för att utveckla verksamheten och just för att skapa så här samarbete i positiv anda. Sen ännu lite kort om så här hur man, eller så här konkreta saker att komma ihåg när man sen utför de här provköpen eller kundutvärderingarna. Och mitt första råd är ta kontakt med de här utbildningsanstalterna då för att få de här provköparna eller kundutvärderarna i god tid. För de här studerandena, de har ju ofta sina egna, eller de har sina egna tidtabeller och de har också studiehelheter som de här interventionerna kan då läggas in i. Så därför är det bra att man tar kontaktträning i god tid. Sen pratar jag redan om att det är superviktigt att de här studerandena alltid är myndiga. Vad gäller provköpen så måste de förstås vara över 18 år gamla, men samtidigt ska de se unga ut. Så därför rekommenderar vi att de ska vara så här ungefär 18 till 21 år gamla. Sen när det kommer till kundutvärderingarna så kan det vara helt bra att satsa på lite här mognare studerande. För de här kundutvärderingarna är kanske lite mer utmanande att utföra. Alltså ett provköp är en sån här ganska enkel intervention. Men kundutvärderingarna, de kräver lite mer. Man utvärderar ganska många olika saker i de här restaurangerna. Så därför kan det vara bra att ha någon, en lite äldre person. En sån här 18-åring då till exempel. Sen det kanske allra viktigaste att komma ihåg är tillit och konfidentialitet. De här resultaten är alltså konfidentiella på det sättet att sen när man informerar offentligt om dem så gör man det endast på ett allmänt plan. Att de enda som får tillgång till så här enskilda detaljhandelsplatser eller restaurangers resultat är de här detaljhandelsplatserna eller restaurangerna själva. Och då är det också viktigt att inga konkurrerande aktörer får tillgång till dem. Och alla andra parter, alltså media och övervakningsmyndigheter och alla andra som ingår i utbudsarbetsgruppen, de får alltså bara se de här allmänna resultaten där det inte går att särskilja någon enskild butik eller kiosk eller vad det nu sen handlar om.
Och den här konfidentialiteten gäller också de här studerandena som utför de här åtgärderna. Så därför är det bra om man gör ett skriftligt kontrakt med dem och också noggrant går igenom det här med att de inte ska prata offentligt om de här interventionerna eller om resultaten. Och det är också något sånt som de inte ska dela på sociala medier eller någonting sånt. Så den här liksom konfidentialiteten och tilliten är egentligen grunden för hela verksamheten och därför är det jätteviktigt att hålla fast vid dem.